Hej allihopa! Kul att se er! Varmt välkomna till Juseforum 2019! Konferensens tema är 5 moments of learning need. Morten kommer alldeles strax berätta mer om vad det innebär. Men det handlar om att överallt, i alla organisationer hela tiden, så har människor behov av att lära sig för att kunna utföra sitt jobb. Juseforum har jag inte varit på tidigare, det är första året jag är här. Det har varit riktigt bra dagar. Just att träffa andra som jobbar inför Caption och få inspiration och se hur folk använder det. Jag ser mycket fram emot de här samarbeten och informella nätverken som vi kan skapa och få mycket tips och idéer på hur vi kan jobba vidare med InfoCaption. Som alltid med Juseforum, alltid spännande innehåll. 5 moments of learning var väldigt spännande att lyssna på. Så det är någonting som jag kommer ta med mig hem till min organisation. Nästa Juseforum kommer jag definitivt komma på. Absolut. Det är standard. Men jag ska ha med mig några fler nästa år.